Jag ska beräkna värdet av integralen då A är lika med 2. Så jag ska räkna integralen från 0 till 2 för den här funktionen f av x som är beskriven här. Och Det här är ju då detsamma som att räkna ut arean under kurvan. här. Och då tittar vi. Här har vi 2 så jag tänker där. Och så sen är det den här ytan jag ska räkna arean på. Och det är ju detsamma som integralen. då. Jag ser en, två här. Längden två höjden ett. Så jag får det här som två multiplicerat med ett. Sen har jag en triangel som har längden två och höjden två. Så det blir plus två gånger två. Och så sen delar jag med två eftersom det är en triangel. 2 gånger 1 det är 2, 2 gånger 2 det är 4, 4 genom 2 det är 2 det också. Så det där blir 4. Så svar integralen från 0 till 2 av f av x dx är lika med 4. Sådär.